börja med en lampa och den som tänder den. Så den som börjar trampa runt i våningen, den som dricker ett glas vatten eller en kopp te, den som lämnar natten och plötsligt börjar se en gryning som tycks någorlunda klar och uppenbar. För den som slutar blunda så länge den blir kvar. Den och den eller någon annan, en liten vind, en fläkt som sveper över pannan, en ljummen andedräkt. Så sveper över pannan.